Så är jag. Jag kan inte liksom bara köpa en tofs, utan då vill jag ha tofsar överallt. Det är ju ganska sjukligt, för det blir väldigt, väldigt extremt. Tror ni jag har 3 kaffeböcker och sen är nöjd? Vart ni än går i mitt hus så kommer det ligga kaffeböcker. Bara när man kommer in, då har jag kaffeböcker. Och sen tittar man in här, till Anna. Då har jag liksom gjort lila här. Det mest extrema är väl här, i min lilla hall. Ja, nu har det ju till och med gått så långt så när jag bara köper en kaffebok som handlar om hästar. Jag menar, man tittar ju bara på utslaget. Jag var och köpte en bok häromdagen och så sa killen, åh, den där boken är så bra. Och jag bara, bra, titta, jag kommer inte ens öppna den. Så det där uttrycket, don't judge the book by the cover, gjorde exakt det du ska göra. Exakt.